Hallå! Välkomna tillbaka till UFO Craft 5. Nu är det sådana här äckligt oväder här igen. Jag håller på att leta runt lite i världen efter vad som finns. Jag har hittat titanium, acid mushroom och lite skatter. Det var i ett skepp. Och jag förväntar mig att jag ska hitta massa titanium idag. Eller att jag kommer göra en Philosopher's Stone. Philosopher's Stone. Med den här kan jag skapa ett bord. Det här, transportation table. Om jag har obsidian, sten och den där då. Och med den kan jag göra coola grejer. För då kan jag nämligen plocka ut allting som jag lägger in i det. Så lägger jag in en... titanium har inga EMC-värde. Attans bananer! Då kanske man får fixa det då med hjälp av lite kodning ifall det går. I alla fall, jag vill enkelt kunna göra moth, vad heter det? B-moth heter den där. C-moth heter den! Då måste jag power cell i den också då. Men det ska vi nog kunna ordna. Det här är en liten ubåt som man kan ha. Är det konstiga ljud här? Jaha, det var du som lät, lilla björnen. Du är inte ond va? Nej, du är snäll. Det är en liten ubåt som man kan ha. Det vill jag ha när jag flyter omkring här i havet. Så att det blir lite lättare att ta sig fram och leta runt på havsbotten och så. För jag tror... alltså det finns ju... titta, här är en sten. Nice, det är titanium. Tror jag, eller? Jo, det var titanium. Det finns ju dykardräkter att göra också. Och det är något sånt jag kanske skulle göra först från början då. Istället för att gå direkt på den stora noshörningen som är ubåten. För det kommer ta ett tag. Men jag skulle... Oh! Nice! En grottöppning. Jag skulle verkligen vilja hitta... en sån där... Vad händer det? Jag vet inte vad jag säger. Nu händer det massa grejer här. Jag ska simma över här och börja mörda lite skelett. Alltså kan det låter överallt. Hela tiden, dygnet runt. Ska vi göra en gammal klassiker då? Öppna såna här, eller? Det var jättecool liten öppning mitt i havet. Det var ett hål rätt ner här, det var ju coolt. Lite läskigt här dock. Men vi kan nog fixa det här. Om vi... Oh, en iron box. Vänta nu, vad kan det här innehålla? Vanilla items, okej. Hoppa! Jag fick något som redan hade, tror jag. En tårta. Sätt ut en tårta här. Jag kan ta lite järn och så... Eller vad, det här är inte järn, det här är sten. Jag såg järn här och så ska jag ta järn, tänkte jag. Men jag ska nog gå runt lite här och undersöka och se ifall det finns något kul. Till exempel den här. Vad händer det? Vad fick jag? Did that ore just appear? Jag vet inte. Här var det sån här, ja. Titta. Är vi inne i någon sorts... Är det berg här då? Eller ocean är det? Aha, okej. Okay. Här var ju en diamant! Var det den som ploppar fram? Fast lite längre ner då. Cool ju, vattenpistol då. Jag behöver ju fler diamanter, men det var bara en, va? Ja, bara. Det är alltid bra med en diamant. Släng ut den där så. Nu börjar jag få väldigt ont om plats med mitt lilla inventory här. Så jag vet inte vad vi ska hitta på det. Men det är väl lite det så jag ska hålla på idag, tänkte. Jag vill verkligen ha en Seamoth. Men det kräver ju 9 stycken såna här titanium. Och de är så jäkla svåra att få tag på. Jag vet inte hur vi ska göra. All right, så vi kan börja med en liten Philosopher's Stone. Så vi har den. Och sen med hjälp av den skulle jag göra... vi skulle göra ett sånt här bord där, transportation table. Så det är obsidian, vilket jag har här. Transmutation, table, chiseled stone, smält sten. Jajamän, det hade jag klart där också, ser du. Och sen philosopher stone där. Så nu är det nog klart. Titta, det gick snabbt. Coolt. Den här philosopher stone används dels för att byta ut föremål mot andra föremål. Till exempel här, jag gör om gräs till sand. Jag kan göra om... Den här kan jag inte göra om, nej. Men jag kan göra om... Grus... Ah! Precis! Jag kan göra om dirt till gräs. Och sen håller jag i skift så blir det kobbel.
Så det är en funktion på den här. Jag kan även göra det större också om jag trycker på C eller V är det väl. Här har jag bytt ut som knapparna. Skitsamma. Då kan man göra själva griden större i alla fall. Men det är inte därför jag är här. Utan jag vill ha den här. Transportation table. Och den ska vi sätta faktiskt. Om vi sätter ut den direkt här. Och så kan vi börja lägga in de massa grejer i den här. Så att nu. Nu vet ni säkert från UFOcraft 4. Vad det här är för någonting. Så nästan varje föremål i spelet har ett EMC-värde. Och det kan jag lägga in här då. Och då har det står här learn. Du har lärt mig det. Så nu kan jag ta ut glowstone dust och redstone dust. Och philosopher stone om vi vill det. Och obsidian. Och en crafting table. Och en gemfinder. Och en sponge. Och en shear. Och cooked salmon. Och bow. Oj, den hade en shunt på så det var inte så bra. Och en sån och en torch. Inte shark. Men den där vill jag behålla. Stone och den vill jag ha. Den vill jag ha. Så! Så det kan jag ta ut grejer som jag vill ha här då. För då ser jag att jag har 49 000 EMC-värde där. Jag behöver ingen sån här sten på mig nu. Men torch vore trevligt att ha. Och en shovel. Vi kan göra en järnspad istället. Och slänga in där. Jag vet att jag har pinnar någonstans. Där har vi pinnar. Och det kan vi också slänga in här. Så! Kan vi lära oss pinnar här, ser ni? Stick! Stopp! Nej, det är fel ruta! Åh nej, den här modden måste ta bort. Jag gillar inte den. Det är en mod som jag menar här som där man söker på olika föremål. Så vill jag söka på hide här så kan jag skriva hide. Men jag vill inte ha den funktionen för att den var tydligen i vägen här. Så jag kan inte... Jo, där kan jag klicka. Stick. En, två. Och så gör vi då en liten sån här. Och så lägger vi in den där. Och så kan vi plocka ut den där. Så där, jättenice. Jag borde börja flytta ner lite grejer snart till mitt lilla kyffe under vattnet där borta. Men jag vet bara inte hur jag ska ta med mig alla kister och så. Det får framtiden utvisa. Jag vill som sagt göra en behemoth, men det kommer ta och samla alla de här titaniumgrejerna. De gick inte att EMC. Det var ju verkligen synd. Jag har 4 tror jag. Så jag behöver bara 5 till. Så ska jag ner på botten och leta efter fler? Jag tror det, för att det behöver ju tjej till power cells också, va? Nej, behöver jag inte alls. Det var bara svamp. Så det enda jag behöver är 9 stycken titanium. Sådana och LED och lubricant kan jag få därifrån. Ja, precis. Så att jag får väl gå och samla lite sådana här. Det är inte så mycket mer än så. Kan vi göra vår jäkla ubåt? Don't hurt me, please! Don't hurt me! Ska... Du, vilken räckvidd du hade, du! Åh nej, jag tog inte med mig pilar. Jag tog bara med pilbågen. Ah, superräckvidd deluxe! Vad är du för någon? Varför är du så här mot mig? Varför fick jag bara ben? Det var det fjompigaste jag varit med om. Alltså, det är så mycket regn. Vad händer med mitt liv? Jag vet inte. Vänta, är det en skorpion? Är det en jäkla skorpion jag kommer möta här? Oopsie daisy. Det var en skorpion med vingar, tror jag. Yes, det var ett lejon. Okej, okay, en sån här. Trevligt att råkas, du. Jag kommer dö. Oh, jag tog dig. Fast jag är poisoned as hell. Jag fick shit in, fick jag. Gud vad gött. Då ska vi inte dö här. Men det var kul att träffas. En flygande lejon. Trevligt, här är en räv. Kul. Jag vet inte vart jag är på väg. Jag hoppar bara omkring. Jag tänkte se om jag hittar något kul. Lite vatten vore inte helt fel. Nu vill jag inte ha det här vattnet kanske, men typ här. Det finns väl inget titanium här, va? På de här små typ mjau. I åarna finns väl inget titanium. Jag måste väl ner på havsbotten, tror jag. En jellyfish! Jajamän! Lite slime till pappa! Oh, en bi. En totalt värdelös bi, för de här kan man inte göra så mycket med. Det är vanliga reskinnade villagers. Som slåss. Man... Ah! Jäklar vad du hoppade fram i huvudet på mig! Såg ni det här? Vilket fjong han fick rakt i... Eller vad säger jag? Nu säger jag konstigt. Vilket hopp han fick! Rakt i ansikte. Usch då. Ja, här var jag. Nej, men de här, de kan man byta med en del. De har oftast vanliga grejer. Oopsie daisy, den bodde där, ja. Okej. Okay. Jag ska bara inte
dö här, tänkte jag. Höll du på att slåss? Jag såg alltid du slogs. Det är ingen som vill byta med mig. Här, string byter om. Och mer string, det här var ju bättre. 17 string mot en emerald. Pilar också, trevligt. Nej, men jakten på titaniumet fortsätter. Haha, kolla här på hackern. Jag har satt ett EMC-värde på min acid mushroom. För det var inte inbyggt från början då. Så alla grejer som... Det börjar regna direkt efter att jag börjar sova. Alla grejer som inte har ett EMC-värde kan jag nu sätta ett EMC-värde på. Så att det jag gör är att jag håller titanium i handen. Jag tar Project E, sätt EMC och sen får jag sätta ett värde på det här. Och då tänker jag att den här är ju ganska rare ändå. En diamant är värd 8, som jag sätter typ 16 på den här. Visst känns det lite rättvist? Jag tror det. 16 000. Och sen kör vi då en reload EMC. För att reloada hela skiten då. Så nu 64 000 är den här stacken värd. Och vi slänger in dem där då. Så kan jag plocka ut dem när som helst. Skitbra, och även då svamparna. Jag skulle även vilja göra samma sak med creep wine och fiber mesh, tror jag. Vi slänger in dem där också. Så de här är ganska lätta att hitta. Vi kan sätta ett EMC-värde på typ 1000 på de här kanske. Men där. Jag vill ta 1000, det blir skitbra. Då kan vi slänga in dem där. Och även då fiber mesh som man gör av creepvine sample. De är ganska billiga. De kanske inte är värda mer än 100. Fast då kan jag plocka ut hur mycket som helst i och för sig. 300 säger vi. Det blir bra. Sätt EMC 300. Skitbra. Okej. Okay. Så... Vänta, det var creep... Jag kanske gjorde fel. Creep var 1000. Skit. Vi låter det vara. Jag vet inte hur jag räknar egentligen. Jag tycker inte om att det var en massa superregn överallt nu. Då är. Sulfur. Shitting kan jag inte göra någonting med. Vad höll jag på med då? Jag var ute på äventyr. Hittade inte så jättemycket. Men jag klurade ut ett sätt att få titanium på. Så... För var det 16 000. Jag behöver bara 9 sådana här. Undrar om jag kan få det. Mamma mia. Nu kan jag ha en titanium ingot. Ska vi göra en sån här moth nu då? Moth. Simoth. Så vi ska ta lubricant. Så vi behöver creep wine. 2 stycken creep wine. Vi har lubricant. Vi har ingotten. Vi behöver power cell. Så vi behöver batteri. Så vi behöver ha de här svamparna. Mushroom. 2 stycken, va? Till varje. Och sen copper. Har jag ingen copper? Har jag inte lagt in det? Jag har inte lagt in något av det här kanske. Vi slänger in alla de här grejerna. Typ alla ingots och slime och grejer. Aj då. Nu hörde jag i den där igen. Nu dör jag. Jag ska... jag håller alltid på att dö. Alltså jag... Jävla skit uranium. Oh, titanium ingot kan jag lägga in nu. Nice, okej. Okay. Så koppar behöver jag. Heter det? Där, koppar. En till varje. Så jag tror att man gjorde så här då, att man la ihop så. Jajamän, då blev det ett batteri där. Och de här batterierna ska man sätta ihop med hjälp av en silicon rubber som man får av creepvine. Ska man smälta den då, eller? Nej, man ska bara lägga den här, va? Ja, silicon rubber. Kan lägga in den också. Oh, nice! Nice boys, du! Så det är så mycket som låter här. Silicon rubber. Nej, men nu gjorde jag fel igen. Det är den jag ska trycka på. Jag måste ta bort den där modden, det går inte. Silicon rubber. Och då kan jag göra ett batteri. Så nu har vi titanium ingot, vi har batteriet, vi behöver lead ore. Nej, lead ore? Asså! Ja, det har jag inget, då får jag gå ner och leta efter lead ore då. Om det inte funkar med en ingot, men det verkar vara lead ore man behöver. Jo, lead. Vilken konstig den här var. Better diving lead. Ah, ja, okej, så jag behöver ore alltså. Jag tror inte jag har det.
Jag har ju LED här, men det funkar väl inte. Ta båda ingotsarna. Nej, precis, det är den jag saknar. Jag får gå ner och leta efter LED då helt enkelt. Men då kan jag nog slänga in alla de där grejerna, ja. Och lubricant, glaset där, ja. Nu ska jag ta ut mer pilar här. Så. En hel stack pilar, det är ju skitbra. Asnice. Jag ska hitta en grotta och leta efter LED. Och med hjälp av lite enkel YouTube-magi så har jag nu hittat LED. Jag var ner och mina lite. Det är lite skit. Vi ska slänga in allt utom ledden här, så får vi hålla på lite. Var det koppar? Det var en annan typ av koppar jag hade där. Just det, vi kan inte slänga in i samma tin. Så, nu ska vi se vad vi behövde. Vi behövde titanium. Den, vi behövde lubricant. Vi behövde glas. Två glas. Hette den battery? Nej. Nu skriver jag jättekonstigt här. B-A-T, nej. Power cell. Haha, okej, okay. Laddad power cell. Och det var typ där, ja. Kan vi göra en sån här nu? Oh my god, okej, okay. Behöver man ladda den här nu då? Och hur gör jag det? Är det med power cells kanske? 100%. Vi provar. Släng in alla de där bara. Då trycker vi ut den här då. Oh Jesus, oh Jesus, vad coolt. Oh my god. Om det bara kan bli dag så att kan bli bättre. Hur laddar jag den här då? Har du någon interface? Den har power cell i sig. Fast jag tror den sitter fast i marken här va? Kan jag plocka bort den så här? Där, bra, bra, bra. Okej, jag tror vi får sätta ut den där den inte satt fast i marken. Så vi bara simmar ut här. Där det är lite djupare. Här. Nice. Kolla vad cool den är. Så jäkla frän. Oh, det funkar skitbra. Och den var laddad också när jag håll på med den här. Så om man håller in shift sen och högklickar på den här, så skulle man kunna lägga in typ ett nytt batteri sen. Ja, precis. För det har på med det. As nice! Nu kan jag åka runt här och leta efter titanium mycket snabbare än annars. Det enda jag saknar här är en lampa på framsidan. Och jag vågar inte gå in. Jag vågar inte trycka på options och sen controls. För att spelet kraschar då jämt. Det är någon mod någonstans som gör att spelet kraschar när jag går in i options och det där. Men det här var ju asbidigt. Så om jag nu vill parkera den här, jag ska titta hur det funkar. Om jag åker iväg till min hitåt där. Till min undervattensbas. Så ska vi se om min plan fungerar som den skulle. Så vi åker hit till undervattensbasen. Här då, fint. Och så åker vi ner här. Och sen upp i hålet. Kan jag hoppa ur sen bara? Så är typ. Och så... Ah! Kom igen! Där! Och så får den vara här. Jättefint. Snyggt. Det blir nog jättebra. Den var jättetjock och kom inte upp på hålet. Så kanske. Ja, den sjunker ner. Ah, ja. Men nu kommer det här underlätta väldigt mycket i mitt liv. Det låter inte längre. Det kommer underlätta väldigt mycket i mitt liv nu med tanken att jag kan bara... Jag kan inte sätta ut grejer. Att jag kan hitta titanium väldigt enkelt. Fast jag kan ju ta ut det från mitt Project E-bord också. Transmutation-bordet. Så nästa steg blir väl att klura ut hur jag ska få dit alla grejer till undervattensbasen. Kanske sätta upp något system här också med någon sorts el eller någonting. Ifall det finns något så här water... Finns det water wheel eller water generator? Vad finns det för något? Generatorer. Ja, men så att man kan få lite el och lite pulverizers och sånt. Kanske en gång direkt ner också så man kan börja gräva någonstans här. Jag vet inte. Jag har inte så mycket, så stor plan för det här. Hur jag ska göra med det här faktiskt. Med UFO Craft.
Men jag har kul när jag håller på med det. Jag har testat de här nya moddarna i alla fall. Så det är vattenbaserat som ni märker. Jättekul. Vi hörs imorgon förresten i något helt annat. För nu är det avsnittet slut för idag. Hej då!